God morgon och välkomna till detta seminarium om barn som anhöriga. Det här är ett seminarium som vi håller inom ramen för Skolverket och Socialstyrelsens satsning om tidiga och samordnade insatser för barn och unga, TSI. TSI handlar om att barn och unga som är i risk för en ogynnsam utveckling ska få stöd i ett tidigt skede. Och för det behövs samverkan mellan olika verksamheter som socialtjänst, hälso- och sjukvård och skola. Och det här seminariet är det tionde vi har inom ramen för TSI-satsningen. Och tidigare webbinarier finns på Skolverket och Socialstyrelsens hemsidor om ni är intresserade att titta på dem. Och vi ska också säga att det här webbinariet kommer vi spela in idag så att ni har möjlighet att sprida till andra. Och jag som inleder och pratar heter Ebba Silverstolp Agard och jag är projektledare för TSI på Skolverket. Och det är jag tillsammans med min kollega på Socialstyrelsen som kommer guida er genom den här morgonen. Mm. Och jag heter Agnes Lundström och jag arbetar som utredare på Socialstyrelsen med frågor som rör utsatta barn och familjer och med särskilt fokus på barn som anhöriga. Och idag ska vi fördjupa oss i hur vi tidigt och tillsammans kan uppmärksamma och stödja barn som anhöriga. För att vara anhörig, det är ju en del av livet. Vanligt är ju att vi vuxna får rollen som anhöriga när våra föräldrar blir gamla och behöver hjälp. Men barn, små barn och tonåringar kan också vara anhöriga. När deras föräldrar har bekymmer som till exempel psykisk ohälsa, missbruk eller allvarlig sjukdom. Och det här får förstås konsekvenser för föräldraskapet och för barnen. Så, vi som möter barnen i skolan, i hälso- och sjukvården, i socialtjänsten. Vi behöver ha kunskap om vad det innebär att vara anhörig till en förälder med svårigheter. Och om vad vi tillsammans kan göra för att uppmärksamma och stärka. Och vi är glada att det är så många som 850 deltagare som har anmält intresse för att lyssna den här morgonen. Ni kommer från olika verksamheter, från olika delar av Sverige, kommuner, regioner och från annat håll runt om i Sverige. Ni som lyssnar idag, ni har möjlighet att ställa frågor i chatten och vi hoppas att kunna besvara så många som möjligt av dem. Så Agnes, vad är det vi ska höra om idag? Ja, vi kommer börja den här timmen med en föreläsning av Lennart Magnusson och Eva Nordqvist som finns på Nationellt kompetenscenter anhöriga. Och de kommer berätta om kunskap, ge oss kunskap utifrån forskning om barn och unga som anhöriga. Och sen kommer vi få höra Margit Lindholm Johansson och Madeleine Hermansson som berättar om hur man i Kalmars TSI-arbete har stärkt samverkan mellan verksamheter. Så då välkomnar jag forskarna Lennart och Eva från NKA. Ni är med oss digitalt idag. Ni får börja med att presentera er. Och sen ser vi fram emot vad ni har att berätta. Varsågoda. Tack så mycket. Och tack för att vi får möjlighet att komma och berätta. Lennart Magnusson heter jag och är verksamhetschef på Nationellt kompetenscentrum anhöriga. Det är ett regeringsuppdrag som vi har haft sedan 2008 som syftar till att vara ett expertstöd till kommuner, regioner och enskilda utförare när det gäller anhörigfrågor. Och vi har ett uppdrag, speciellt ett uppdrag att jobba med barn som anhöriga. Och sen har vi Eva. Mm. Eva Nordqvist heter jag, jobbar på NKA men har en bakgrund i att ha jobbat inom såväl skolvärlden som på socialtjänsten. Och jag kommer här att presentera en film som vi ska se. Som handlar om barn som anhöriga. Att vara barn som anhörig och eventuell omsorgsgivare, ung omsorgsgivare, det syns inte på utsidan. Ibland märks det genom att en unge reagerar med ett beteende. Det kan handla om ett utagerande beteende.
Men likväl så kan det handla om att man drar sig undan eller blir tyst. Och ibland också väldigt ordentlig och högpresterande. Hur man reagerar är ju förstås beroende på personlighet. Men det är också hur situationen i hemmamiljön ser ut. Hur familjen och omgivningen reagerar. Är det tillåtet att prata om vad som händer eller är det tabu? Eller att man kanske låtsas att problemet inte finns överhuvudtaget. Vi kommer att visa en kort film om Jack, Hannes och deras mamma Anna som berättar om sin historia om alkoholism och resan mot nykterhet. Den här filmen speglar flera viktiga delar av hur det kan se ut att vara barn som anhörig. Någonting som jag vill att ni uppmärksammar speciellt i den här filmen, det är barnen och mammans dialog. Att våga prata om hur det är när det är någonting som inte fungerar. Barnens oro och hur barnen tar på sig ett ganska stort ansvar. Eller många gånger ett väldigt stort ansvar. Att våga ta hjälp. Men också rädslor som finns. Inte minst hos föräldrar. Hur blir det om jag öppnar upp inför andra? Är det risk att mina barn blir omhändertagna? Eller vad kommer att hända? Och sist men inte minst, den stora betydelsen som skolan har haft med sitt stöd i just det här sammanhanget. Jag tänker att vi kan visa filmen här. Vi har ju alltid rest mycket, jag och mina barn. Och det var ju på en resa som till Turkiet för 5 år sedan då, som Jack på ett jobbigt sätt upptäckte att min mamma har problem här. Första gången jag märkte det var när jag gick i trean. Vi var på baren i Turkiet och mamma drack ganska mycket. Man kunde inte förstå vad hon sa riktigt eftersom hon var så pass berusad. Och jag trodde bara det var en engångsgrej, men sen nästa dag frågade hon om hon fick dricka lite vin. Och då sa jag nej, men hon gjorde det ändå. Jag var besviken för att hon drack och hon... I början tog hon inte tag i det. Hon bara fortsatte. Och det var lite jobbigt. Och ibland var det riktigt jobbigt. Med skolarbetet och med kompisar och sömn. För ibland kunde jag knappt sova. Och jag vill gärna ta hand om mamma. Jag började vaka och se så det inte hände något. Så jag började ringa ganska många gånger ibland för att se hur hon mådde. Från den dagen när han upptäckte det så har ju Jack och jag tillsammans försökt få bukt på det här. Så jag har ju skrivit avtal och nej, men jag ska bara dricka öl för då blir det nog bättre. Eller att när de är här så skulle jag inte dricka vin eller... Men jag klarade ju inte det själv överhuvudtaget och det blev ju mycket att jag till slut smusslade med vinet. Och så märkte jag att Jack märkte och då såg jag ju att han tog med sig Hannes och kanske gick upp på övervåningen eller de tittade på en film. Så jag märkte ju efterhand att han förskonade Hannes faktiskt. Man vill ju, alltså jag vill ju mina barn det absolut bästa. Och då är det fruktansvärt när man inte klarar det av en så dum sak som alkohol. Jack var ju helt övertygad om att det var han som skulle fixa till mig på något sätt. Och jag vet att när han, far fick ut, jag anmälde honom till Musslan då, som där barn får träffas i samma ålder som har föräldrar med problem. Och då så sa han till mig att ja, men det blir ju jättebra mamma, för då kommer jag ju hitta lösningen hur jag kan hjälpa dig. Och då blev jag sådana män, nej, du kommer förstå att det är inte du som ska hjälpa mig utan jag ska hjälpa mig själv. För att du ska få en trygg mamma. Så det var, nej, det var... Och då känner man liksom att, vilket jätteansvar han har tagit hela tiden. Jag vill inte att mina barn ska bära tunga saker inombords. För jag vet i början när vi pratade om det så var de båda två att, kan vi berätta det här? Och jag tyckte, ja. Berätta för vem ni vill. Och jag ringde skolorna, både Jack och Hannes lärare. Ringde jag för att
de skulle få prata om det då, eller att lärarna kan kontakta mig om det är någonting. Och då var det lite otäckt, för då känner man att då kommer de ringa social, för man blir lite... Men så är det ju inte. Ibland kan det bli för mycket. Jag var lite depp ibland, kunde inte koncentrera mig på mitt arbete. Och då sa mamma till skolan, och då kunde de veta varför jag var sån och kunde prata med mig. De lät mig gå på extra hjälp. Och sen fick jag gå hos kuratorn också. När jag hade påbörjat mitt nya liv då, så skulle vi då åka till Turkiet igen. Och efteråt så berättade lärarna att Jack hade kontaktat dem och varit jätteorolig att jag skulle dricka alkohol. Kommer de rinna över i frågan? Och sen när vi kom hem så hade ju Jack rusat till läraren och sagt att mamma drack ingenting. Det var jättekul. Så är det så skönt. Och det gläds ju även lärarna med. Man måste lita på människor, tror jag. Ibland blir jag orolig ifall min mamma ska dricka, men hon gör inte det, som att nu är hon nykter och sen går hon på AA. Hon är alkoholister och det är bra, tycker jag. Nu kan jag sova med folk. Både här och hemma hos dem. Nu kan jag vara med dem lite när som helst. Och nu kan vi åka och fika. Och vi kan göra massa mysiga saker. Hjälpa mig med läxorna och så. Och så är jag så stolt för honom att hon är nykter. Det är ju hemskt att säga att det kan bli något bra av en alkoholism. Men i det här fallet tror jag faktiskt att det har blivit det. Jag tror att vi är stärkta ur det här just för att vi har arbetat tillsammans hela vägen. Vi har haft det jättejobbigt under tiden, både jag och barnen. Men vi har alltid hela tiden haft den här öppenheten, och barnen känner en oerhörd trygghet, och jag också, att vi har löst det här. Jag önskar att vi fortsätter ha det så här mysigt som vi har det. Vi har vunnit en nykter mamma. Och det är som ett pris. Slår alla pris i världen. Vi tackar Jack, Hannes och Anna för att de delar med sig av det här till oss. Någonting som vi vill belysa med den här filmen, det är det viktiga av att se i det vida perspektivet, om man ser ett barn eller en ungdom som har det bekymmersamt, att se det systemiskt. Jag vill också lyfta fram den här medvetenheten om att det kan vara svårt att nå fram till familj och föräldrar. För att det kan finnas skuld och skam, och att det kan finnas rädslor att be om hjälp, just för rädslan över att barnen ska bli omhändertagna eller någonting sånt ska hända. Jag själv har jobbat inom socialtjänsten och har ibland fått till mig unga personer som då har blivit hänvisade till mig på grund av, som man säger, sitt eget beteende. Men där det också ofta har visat sig att det handlar om deras hela situation. Och jag vill berätta om ta ett citat här ifrån en av killarna som kom till mig för att jag skulle hjälpa honom att komma ur ett missbruk. Han säger så här till mig: Eva, jag har en mamma som sitter i fängelse och en pappa som är deprimerad. Hur tror du att jag ska kunna fokusera på skolan då? Och det tycker jag är ett typiskt exempel på en ung omsorgsgivare som i allra högsta grad hade ett stort ansvar att hjälpa sina föräldrar där hemma. Det gick bra för den här killen med tiden, så att det var roligt att följa honom. Vi på NKA har en metod att hjälpa barn och unga med deras att stärka resilience, som heter MeWe. Det finns mer att läsa på vår hemsida om det, och vi erbjuder både stödgrupp för ungdomar men också utbildning i detta. Lennart kommer att prata lite mer om det.
Ja, så jag tänker att jag vill också tala om att det finns fler utav den här typen av filmer på vår hemsida som man kan titta på där och som man också kan använda i sin arbetsgrupp och diskutera utifrån. Och med det lämnar jag över till Lennart. Tack, Eva. Barn, nu ska vi se. Begreppet barn som anhöriga kom väl till särskilt i samband med ett tillägg i lagen om hälso och sjukvård 2010, där man skriver att hälso och sjukvården har en skyldighet att särskilt beakta barns behov av information, råd och stöd om man har en förälder eller annan vuxen som man varaktigt bor tillsammans med och som har någon form av ohälsa, missbruk eller oväntat avlider. Och på senare tid har man också lagt till barn som lever i en familj där det finns övergrepp. Antingen att den närstående föräldern utsätts för övergrepp eller de själva. Och det här finns i både hälso- och sjukvårdslagen och patientsäkerhetslagen. Och när det gäller socialtjänsten finns det ju ännu starkare skrivningar när det gäller barn som far illa. Och man kan undra hur många barn är det då som är anhöriga? Ja, 2000, vi har gjort en registerstudie som visade barn som var födda 87 till 89 och tittat på hur många av dem är det som är barn som anhöriga. Och då kan man se att nästan var tionde barn har en förälder som vårdats på grund av psykisk sjukdom eller missbruk av alkohol eller narkotika under uppväxten. Närmare var femte har en förälder med riskbruk. Och det betyder att föräldern har vårdats i eller haft kontakt med öppenvården på grund av missbruk eller är dömd för rattfylleri eller innehav av narkotika. Och mer än var tionde barn har en förälder med svår somatisk sjukdom. Och 3 500 barn per år har en förälder som avlidit. Det är ganska många barn. Man kan inte lägga ihop de här siffrorna för då blir det ju nästan hälften av alla barn. Men för eftersom det finns ett ganska stort överlapp också. Ja, hur går det för dem då? Det är vanligare under uppväxten att man inte klarar grundskolan med fullständigt betyg. Det gäller väl särskilt för barn som har föräldrar med psykisk ohälsa och missbruk. Barnen drabbas själva av psykisk ohälsa och mår dåligt. Och det finns en risk att man utvecklar eget missbruk. Och när man tittar i vuxen ålder så är det vanligare med försörjningsstöd, psykisk ohälsa och missbruk, suicidförsök, ökad dödlighet. Och det kan man säga, och det tänker vi och tycker vi att det är oerhört viktigt att man klarar att gå ut grundskolan med fullständiga betyg. Så på det sättet blir skolan en väldigt viktig plats för de här barnens framtid. Också när det gäller att kunna hantera situationen. Och då blir ju alla andra samverkansparter också viktiga i att kunna hjälpa till och att ha ett familjeperspektiv. Många av de här barnen är också unga omsorgsgivare. Det är barn och unga som ger eller avser att ge vård och omsorg till en familjemedlem eller annan närstående.
Och det sker ofta eller regelbundet och har en sån betydelse eller omfattning att omsorgen antar en ansvarsnivå som vanligen förknippas med en vuxen person. Och när vi har tittat i den här registerdata som finns och i en kartläggning som vi har gjort, så kan vi se att 3 av 4 barn som är barn som anhöriga, de är också unga omsorgsgivare. Och som ni såg i filmen med Jack, han tog ju på sig ett onaturligt stort ansvar för att vara en liten pojk. Vi gjorde en enkät 2018 i Kalmar län till alla ungdomar 15-17 år. 3015 ungdomar besvarade enkäten. Det gjordes på skoltid och var en elektronisk enkät. Då kan vi se att 702 av dem tar hand om, hjälper eller stödjer någon närstående. Drygt hälften, tar hand om och hjälper eller stödjer en eller flera familjemedlemmar. Det är ofta, eller oftast ska jag säga, är det en mamma med psykisk ohälsa. Men det kan också vara en pappa eller annan i familjen. Men väldigt många tar också hand om och hjälper och stödjer en eller flera vänner. Var fjärde av de här ungdomarna gör omfattande vård- och omsorgsarbete. När vi tittade på hälsa så kan ni se att den blå, deras uppskattade hälsa, så den blå stapeln är de som inte är unga omsorgsgivare och den orangea är unga omsorgsgivare. Och då ser ni att man skattar sin hälsa mycket sämre om man är ung omsorgsgivare. När vi har frågat om hur det går i skolan och hur det är med hälsa, så säger man att skolresultaten har påverkats negativt. Det är mer än var tionde. Man har blivit mobbad, retad eller har blivit skämtad om eller upplevt svårigheter i skolan. Som sagt, psykisk ohälsa, det säger ungefär var tredje att man upplever att man har tankar om att skada sig själv, var tionde, och fysiska hälsoproblem, drygt var tionde. Vi frågade också om man fick stöd och om man kände till situationen i skolan. Och då säger en tredjedel ungefär att någon i skolan känner till det. Och lite fler, nästan hälften kan man säga, säger att de får någon stöd i sin omsorgsroll. Vår erfarenhet är att det kan vara kamrater, men det kan också vara mor- och farföräldrar som går in och stödjer. Och det är en tiondel som får någon form av stöd eller assistans till familjen. Det här är ju vad ungdomarna rapporterar. De har kanske inte alltid full koll på hur det ser ut med stöd i kommunen. Men vad är viktigt då? Ja, förebyggande åtgärder, att se barnen tidigt, att sätta in tidiga insatser och att man har ett familjeperspektiv och att man samverkar. Precis det som TSI går ut på. Och man kan säga att alla skulle tjäna på det. En hälsoekonomisk analys som vi gjorde då, baserad på registerdata, den visar att kostnaderna för samhället skulle kunna minska med 35 miljarder per år om barn med missbruk, om barn till föräldrar med missbruk eller allvarlig psykisk ohälsa inte skulle utveckla det själva i vuxen ålder. Och det är naturligt, i det här ligger ju kostnader som
förlorad arbetsinkomst men också vårdinsatser. Vad kan vi erbjuda då? Ja, vi har vår webbplats som Eva nämnde innan, där vi har filmer. Vi beskriver olika modeller som är evidensbaserade för stöd. Webbutbildningar, kunskapsöversikter, rapporter, nyhetsbrev. Så botanisera gärna där. Prenumerera på våra nyhetsbrev. Sen erbjuder vi utbildningar, forskning och utveckling. Så vi har utbildning i MIWI-modellen. Det kan man anmäla till exempel till Eva om man skulle vilja gå. Vi har startat två nya forskningsprojekt där vi har fått stöd från familjen Kamprad för den ena, en stiftelse, och från Forte för den andra. Och det handlar om barn som anhöriga i skolan. Den ena riktar sig mer generellt till barn och lite yngre, och den andra är framförallt till skolsköterskor. Vi kan erbjuda konsultstöd och vi kan finnas med i utvecklingsarbete. Här finns en lista på en del av de rapporter som vi har skrivit. Och då, den ligger, den, det är där vi har fakta för den här presentationen. Och här har ni våra kontaktuppgifter. Och ni kommer ju alla att få presentationen efteråt. Och då har ni också tillgång till referenserna. Och ni har tillgång till oss. Kontakta oss. Ja, stort tack för er presentation, Lennart och Eva. Och nu finns det lite tid för frågor från publiken. Har vi fått in någonting? Ja, tack för de frågor som har kommit in. Den här första frågan är till dig, Lennart, här. Inkluderas syskonproblematik i den här statistiken eller är det enbart föräldrarnas problem och utmaningar? I den delen som handlar om barn som anhöriga så bygger det på utifrån lagtexten, och då ingår inte syskonen. Så i den delen finns inte syskonen med, samtidigt som vi vet att det är en jättestor fråga. Och både Socialstyrelsen och vi försöker påverka lagstiftningen att inkludera syskon. Mm. I den statistik som finns kring unga omsorgsgivare så ingår syskon och vänner. Mm. Tack. Sen är det någon som undrar var man kan ta del av statistiken någonstans. Finns det på er hemsida eller på annat sätt? Ja, den finns i de här rapporterna som är listade. Och alla de finns på vår hemsida. Mm. Under publikationer, barn som anhöriga. Mm, jättebra. Och det är som Lennart sa, att de här powerpointsen kommer ju skickas ut till er deltagare. Och där finns kontaktuppgifter. Så har man någon ytterligare fråga kan man ju vända sig till er också, Lennart och Eva. Sen kommer det någon fråga om hur det går för TSI, och det har vi tyvärr inte möjlighet att berätta om här. Men gå gärna in på vår hemsida om TSI eller skicka ett mejl till oss. Jag kan be att någon av kollegorna lägger upp vår mejladress här till Skolverket så kan vi återkomma. Stort tack Lennart och Eva för detta. Vi går vidare till kollegorna i Kalmar här. För nu är det dags att prata lite mer om hur man kan arbeta för att stärka det här samverkansarbetet som Lennart och Eva var inne på. Och hur man jobbar i praktiken mer. Och vi har därför bjudit in Madeleine och Margot för att prata om deras samverkansarbete i Kalmar. Och Kalmar är ett av de cirka 35 utvecklingsarbeten som ingår i TSI-satsningen. Och Margit och Madeleine, ni får gärna börja och presentera er, berätta vilken roll ni har och berätta vidare om hur ni arbetar. Varsågoda. Tack så mycket. Ja, jag heter då Madeleine Hermansson och jag jobbar som verksamhetsutvecklare på socialförvaltningen i Kalmar kommun.
Och jag heter Margit Lindholm Johansson och är utvecklingsledare för barn och unga på Kommunförbundet i Kalmar län. Men när vi startade det här projektet vi ska prata om så var jag verksamhetsutvecklare i Kalmar kommun på socialförvaltningen där. Så det är därför jag ska börja med att berätta lite grann om bakgrunden. Då var det så att man såg att det var väldigt många elever som lämnade årskurs 9 utan gymnasiebehörighet. Det var 15% av alla eleverna och av dem så var det en tredjedel där man såg att det handlade om någon form av problematik i hemmet. Och detta gjorde att ordförandena i socialnämnden och utbildningsnämnden gav förvaltningarna ett uppdrag att ta fram någon form av modell där man kunde öka samverkan och på bättre och i ett tidigare skede nå de här barnen och deras familjer. Det blev ju då att vi satte igång arbetet med att ta fram den här modellen som vi då kallar Tillsammans för barnen. Och syftet och målet med det här projektet var ju då att det skulle såklart vara att det var fler barn som klarade sin skolgång. Och det såg vi att vi behövde göra, att vi behövde stärka samarbetet mellan skola, socialtjänst och också regionens barn- och ungdomshälsa. Och detta blev ju då ett av de delprojekt i Kalmar kommuns TSI-arbete. Och Kalmar kommun är en av de tre pilotkommuner som har varit med i TSI från Kalmar län. Vi tog fram mål, ett kortsiktigt mål, och det handlar om att öka kvaliteten på upplevelsen av samverkan hos våra samarbetspartner mellan skola, socialtjänst och hälso- och sjukvård. Och det långsiktiga målet var ju då att antalet elever som ökar, elever som klarar skolan ska öka och att det blev en ökad närvaro i skolan. Vi byggde upp organisationen med en styrgrupp som bestod av verksamhetscheferna från alla tre verksamheterna. En arbetsgrupp med rektorer och behandlare och enhetschefer från socialtjänsten. Och sen var det en samordnare från skolan och en från socialtjänsten som höll samman det här och följde upp och utvärderade arbetet efterhand. Och modellen då som vi tog fram, det handlade om att behandlare från socialtjänstens råd och stödenhet träffar och besöker skolorna regelbundet. Och det är oftast en timme varannan vecka. Och till det mötet så har skolans rektor med sig de barn som man känner en viss oro för. Och det kan ju vara barn som man ser att det är en ökad frånvaro eller att det är har lite sämre hygien eller är trötta ofta och så. Och där man ser att de insatser som elevhälsan har gjort inte har gjort att det blivit någon förbättring. Och på det här mötet då så bollar man elevens situation med behandlarna från socialtjänsten och ser om det kan vara så att det kan vara insatser från socialtjänsten som kan göra att man kan vara till bättre hjälp. Och då utifrån det så ser man att är det möjligt så erbjuder man ett möte gemensamt med föräldrarna. Och där erbjuder man de insatser som man kan få. Det kan handla om föräldraskapsstödsprogram eller enskilda samtal. Eller att man hjälper barnet och familjen till
till regionens insatser i form av vår barn- och ungdomshälsa som vi har i Region Kalmar län. Det är ju en av delarna som vi har kommit fram till här, att barn- och ungdomshälsan är inte med på varje sånt här möte, utan de bjuds in när man ser att det finns ett behov av stöd i form att när man ser att det handlar om psykisk ohälsa hos barnet. Och vi valde att ha det här på två pilotskolor under första året. Det var en med årskurs 1 till 6 och en med årskurs 1 till 9. Och det kortsiktiga målet var ju att det skulle bli en ökad upplevelse av förbättrad upplevelse av samverkan mellan våra verksamheter. Och vi gjorde, innan vi drog igång, en enkätundersökning till den personal som var berörd. Och det blev den blåa linjen här, där vi tittade på andra parters engagemang och arbetssätt och så. Om man tyckte att samarbetet idag leder till att barn får tillgång till tidiga insatser. Och ett år efter start så gjordes samma enkät, och då blev det den gula linjen i diagrammet här. Så att det var väldigt uppenbart att det blev en bättre syn på samverkan. Och att man också nådde, man uppfattade att man nådde barnen tidigare. Och de mått vi har att följa, eller som vi valde att följa, det var ju då antalet elever som klarar skolan och också att närvaron ökar. Vi tog också med då hälsosamtalen, hur många barn som kände att de kände sig ledsna och nedstämda. Eller om de som svarade att de inte hade någon vuxen att prata med om de hade problem. Så att detta var det vi tog fram i samband med starten. Och sen drog vi igång. Mm. Ska vi se. Då ska jag berätta lite om införandet av arbetssättet. Och dra ett exempel från hur samverkan kan se ut i praktiken. Under projekttiden så uppmärksammades arbetet på andra skolor, och det fanns en stor vilja hos andra rektorer att också ingå i samverkan. Och 2021 då så bestämdes det att vi skulle utöka och implementera arbetssättet i hela kommunen. Och här har ju då en engagerad politik som vill satsa på tidiga förebyggande insatser varit en viktig framgångsfaktor för fortsatt stöd och implementering av arbetet. Råd- och stödenheten på socialförvaltningen fick en budgetutökning motsvarande 2 heltidstjänster, och vilket då möjliggjorde att arbetet kunde innefatta även de privata grundskolorna vi har i kommunen. Och på så sätt så omfattas alla grundskolebarn av samverkansarbetet, och totalt handlar det om elever på 22 grundskolor. Så det är ganska många elever som blir involverade. Under 2022 så startade vi då upp införandet av arbetssättet på samtliga skolor i Kalmar. Och att införa nya arbetssätt är ju en utmaning. Och olika områden i kommunen har ju olika utmaningar och förutsättningar. Och det finns ju elevers situation, och behov varierar ju väldigt. Och det lades mycket tid i början på att fokusera just som Margit var inne på, det här med att sätta strukturen och skapa samsyn kring arbetssättet. Och nu i början av 2023 då, när vi var igång på alla skolor, så valde vi att utvärdera ytterligare en gång då hur Tillsammans för barnen fungerar, just med fokus på samverkan och samsyn och upplevd kvalitet av arbetssättet. Och det gick ut en enkät till samtliga kommunala grundskolor och socialtjänstens medarbetare. Och vi håller just nu på att analysera det underlaget och se hur kan vi arbeta vidare och utveckla kvaliteten ännu bättre.
Vad vi redan ser idag det är ju att något positivt är att vi ser att det är fler barn som har omfattats av tidiga insatser. Men vi ser också att det finns behov av att uppmärksamma och fånga barn i risk ännu tidigare. Liksom hitta vägar, hur kommer vi fram ännu tidigare? Och ett sätt att utveckla det arbetet är att öka kunskapen hos pedagoger eller annan personal på skolan om vad är tidiga tecken på att någonting är fel hos barn. Och där har vi tagit hjälp av Maskrosbarn som har tagit fram en checklista på en mängd olika tidiga tecken som vi tänker att vi ska gå ut och ha en dialog kring och sprida kunskapen helt enkelt. Vi ser också att vi har behov att fortsätta att förankra och sprida informationen till fler medarbetare, pedagoger som sagt, eller andra medarbetare ute på skolorna om vårt samarbete så att de som faktiskt befinner sig där ute i vardagen, i klassrum eller på skolgårdar tillsammans med elever vet att, att vi har den samverkan och att, att de också kan skicka de här signalerna upp till rektorer eller elevhälsan att här har vi ett barn som vi börjar ana oro för. Så arbetet utifrån den här enkäten kommer ju att fortsätta att driva ett utvecklingsarbete för att det ska bli ännu bättre. Och de positiva effekterna av Tillsammans för barnen som ett TSI-projekt, det har varit att för oss i Kalmar kommun har det varit en katalysator för att bygga vidare på samverkan och förebyggande insatser för barn och familjer. På socialförvaltningen har vi nu samlat allt det tidiga och förebyggande arbetet inom en enhet, vilket är goda förutsättningar att fortsätta utveckla arbetet i samverkan. På gång är också en dialog att vi ska införa den här samverkan eller på en liknande samverkan redan på alla förskolor i kommunen. Och även gymnasieskolan har visat intresse för att öka samverkan liksom i det förebyggande arbetet, vilket är jättepositivt. Så då tänkte jag berätta lite om hur går det till då? Hur kan ett ärende se ut i praktiken? Och som Margit var inne på, i Tillsammans för barnen så finns det bara en målgrupp. Och det är ju grundskoleelever som visar på tidiga tecken på att någonting inte är riktigt bra med dem i hemmet eller överlag i deras livssituation. Det kan handla om de bakomliggande orsakerna kan ju i stort sett handla om vad som helst. Och det kan ju då vara barn med föräldrar som har en egen problematik som psykisk ohälsa, missbruk, våldsutsatthet eller problem med ekonomin. Eller så handlar det om barnets egen problematik som oro, ångest, stress eller annat. Någonting som har börjat visa sig i vardagen. Det exemplet som jag ska berätta här idag, det har vi inte hela bakgrundsbilden av ännu. Men det är ett exempel på ett barns utsatthet när föräldrar som vill vara bra föräldrar inte förmår eller lyckas utifrån sina specifika förutsättningar och utmaningar. Så det är en flicka, hon är 12 år, hon går i årskurs 6. Hon bor i norra centrala Kalmar med sina föräldrar och syskon. Hon blev aktuell då rektorn på skolan lyfte sin oro på en av de återkommande mötena vi har på den skolan. Flickan hade återkommande korttidsfrånvaro. Och man hade upptäckt att hon själv frånvaroanmälde sig via skolans plattform Unicum där man som vårdnadshavare kan frånvaroanmäla sina barn. Men för att göra det så behöver man ha tillgång till ett bank-ID och det hade man upptäckt att flickan hade tillgång till sin mammas bank-ID. Skolan hade haft problem att nå föräldrarna och upplevde att det var svårt att få kontakt med. Och att när man väl hade kontakt så var det svårt med kommunikationen och de hade dåliga kunskaper i det svenska språket. Och man upplevde att de inte riktigt hade en god samverkan. Det fanns en oro kring att den här flickan fick ta ett stort ansvar för familjens kommunikation utåt i samhället. Och man upplevde att hon mådde inte riktigt bra. Hon hade en dålig attityd mot vuxna på skolan och man var helt enkelt orolig att hon var på väg in i en negativ spiral och att man upplevde att hennes föräldrar inte hade den förmågan att vara det stöd hon behövde för en gynnsam utveckling.
Så skolan då, som har den här oron för flickan, kallar till ett samverkansmöte där flickans mamma medverkar tillsammans med biträdande rektor, flickans mentor och socialtjänsten. Och med hjälp av tolk då så förmedlar skolan sin oro till mamman. Och i samtalet så kommer det fram att ja, men mamma berättar att de själva är bekymmersamma hemma och att de oroar över flickans situation. Men i samtalet kommer det också fram att det här är föräldrar som har en stor oro för att ta kontakt med myndigheter och framförallt då socialtjänsten. Men de är rädda att de ska förlora sina barn om man söker hjälp. Så det här är en familj som är definitivt påverkad av den här desinformationen som finns kring myndigheter, då främst socialtjänstens roll och arbete i samhället. För medarbetarna då på råd- och stödenheten så blir det viktigt att arbeta relations- och trygghetsskapande. De erbjuder familjen att till möjlighet till fortsätta samtal genom samverkan med trygghet och säkerhet i Kalmar kommun. De driver 3 mötesplatser i olika stadsdelar i Kalmar. Och på mötesplatsen i norra Kalmar, just i det området där familjen bor, så arbetar en man som talar familjens ursprungsspråk och som kan medverka på de här mötena. Han har god kännedom om området och har regelbunden kontakt med många familjer och är välkänd i området. Mamman tackar ja till det här mötet och både hon och pappa kommer med. Och när de väl är på det här mötet så ges föräldrarna utrymme att ytterligare berätta om vad som gör dem oroliga kring sin dotters situation och vad de skulle vilja ha hjälp med. Och föräldrarna berättar att de inte vågar sätta de gränser och regler som de tycker är adekvata. De inte vet vad som är rimligt och vilka regler som gäller här i Sverige för barn. Resultatet blir att de har ganska få regler och de också har svårt att hålla de gränserna som de tycker är rimliga. Och de känner att de ofta hamnar i konflikt med flickan som, om de försöker gränssätta henne, att hon säger att då ska jag anmäla er till socialtjänsten så att då får inte jag bo hemma mer. Och de upplever också att flickan som är svensktalande har övertaget i kontakter med det andra i samhället. Att hon har bättre koll på vad det är för regler och normer som gäller i vårt samhälle. Så arbetet för behandlaren i det här första mötet blir ju väldigt viktigt, att bjuda in föräldrarna, att de får sätta ord på sin situation och sin oro och själva beskriva vad de behöver stöd med. Och sen kan de under samtalet berätta vilka typer av stöd som erbjuds föräldrar i Kalmar och ge förslag på vad de tror att de skulle vara hjälpta av. I det här fallet så erbjuds ett föräldrastödsprogram på arabiska på den specifika mötesplatsen. Och föräldrarna blir intresserade av det och tycker att ja, men det är någonting vi behöver. Så de anmäler sig till det för att kunna ta del av och utveckla sitt föräldraskap. Som stöd till flickan så föreslås att en av kommunens fältassistenter ska ha en individuell kontakt med henne under en kortare period. Och tanken med den kontakten är att ge henne ytterligare en vuxen som kan vara stöd för henne, som hon kan bolla sina känslor och tankar med och prata om sin situation under begränsad tid. Men det blir också hon blir ju också någon som blir ett bekant ansikte på vårt fältteam. Och utifrån deras arbete, att om de möter henne ute på stan på fel plats eller på fel tid, så kan de ha en dialog och ringa föräldrarna och uppmärksamma att, och samverka helt enkelt med föräldrarna kring för att få hem flickan igen eller att begränsa henne om hon skulle vara på fel ställe. Så nu är en kontakt etablerad. Det finns en samverkan mellan familj och skola och socialtjänst. Och stödet har man samskapat i dialog med familjen och det genomförs i närområdet där de är som tryggast. Det finns en plan för att träffas igen då föräldrar och flickor kan bjudas in för att följa upp hur familjen har det och hur det går för dem. Och skulle det uppstå eller framkomma nya behov som inte vi känner till dagsläget, så är nu möjligheten mycket, mycket större att kunna fånga upp det och erbjuda stöd och hjälp vidare inom socialtjänsten eller regionen eller vad behovet nu kan vara. Så under arbetets gång så visade det sig också att andra föräldrar i flickans kompiskrets också har en oro för sina barn och vad de gör på sin fritid.
Och i dialog med skolan så föreslår råd och stödenheten att vi kan ju bjuda in de föräldrarna också till en gemensam träff där de, så att de kan träffas och lära känna varandra. Föräldrarna kan byta telefonnummer och stötta varandra kring sina barn. Så genom från oro från ett barn på skolan så har man lyckats att möta en familj, kom över deras oro för att kontakt med myndigheter och i dialog samskapat en överenskommen plan som utförs i familjens närområde. Man har uppmärksammat fler barn med föräldrar som kan erbjudas stöd och så för att förhoppningsvis hindra att även de här barnen situation fortsätter att utvecklas negativt. Och ja, så det här är ett exempel på tidig upptäckt där skolan förmedlar oro och stöd kan erbjudas tidigt på ett enkelt sätt och som förhoppningsvis ska vara tillräckligt och leda till att ett barns situation förbättras. Så ja, tack för oss. Stort tack till er i Kalmar för en jättefin beskrivning av ert tillsammansarbete. Precis som ni skrev här i PowerPointen på slutet tillsammans. Att här beskriver ni ju verkligen hur ni jobbar tillsammans mellan olika verksamheter runt familjen. Så att det finns flera vuxna som kan på olika sätt vara delaktiga. Och hindra en ogynnsam utveckling. Precis som det TSI handlar om. Vi har fått in en hel del frågor i chatten som vi ska besvara. Så jag lämnar över till dig, Agnes. Mm. En fråga till Kalmar som lyder så här. Det här med samtycke till att delta, det är ju en fråga. Hur jobbar ni med det? Hur jobbar ni för att familjen ska känna sig trygg och delta? Ja, men mycket handlar om det här att skolan är ju en viktig brygga i att liksom förbereda och motivera till att mötas och att det här första mötet blir oftast ett förutsättningslöst dialogmöte där vi verkligen, som jag sa, att det är så viktigt att lyssna in det, familjens behov och vad de behöver, vad de ser är problemet och utifrån det liksom försöka erbjuda hopp och hjälp och motivera vidare till stöd. Så det är väl så vi jobbar mycket kring samtycke och att involvera, att det ska vara ett samskapande arbete, att vi finns till här för er. I den här, just när det handlar om de här tidiga insatserna, att vi försöker vara så, vi ska inte vara hotfulla, vi ska vara en hjälp och ett stöd helt enkelt. Mm. Tack. Och sen har vi fått också en fråga till som jag tror Lennart eller Eva kan svara på. För Lennart, du var inne på det här med betydelsen att få behörighet till gymnasiet. Och då kan man ju tänka att det kanske är skolans uppdrag. Men vad kan socialtjänsten och hälso- och sjukvården bidra med här, tänker ni? Alltså om det är så att anledningen till att man inte får ett fullgott betyg beror på omständigheter i familjen, ohälsa eller missbruk eller något annat, då blir det ju också viktigt att det sker insatser till familjen. Och då krävs det den här samverkan, att man kan tillsammans gå in och hjälpas åt. Som jag tänker, du kanske vill fylla på, Eva? Nej, men jag tänker som du, Lennart, att det handlar mycket om samverkan, att man samarbetar runt omkring ungdomen. Det finns ju liksom ingen patentlösning på det, utan det handlar ju om att undersöka vad det är det som inte fungerar och vad behöver vi stötta upp någonstans. Mm. Och det finns ju det här med orosanmälan. Det finns ju rätt stor oro för att barnen ska omhändertas. Och det finns ju också hos personal. Mm. Som gör att man inte kanske inte gör orosanmälan när man borde. Så man ju komma bort från från det problemet. Ja, och där tänker jag i den här modellen som man har i Kalmar att träffas innan det görs en orosanmälan. Därför att det finns ju alltid en möjlighet att själv ansöka om stöd.
Och det kan vara en rätt så stor skillnad på ingång till socialtjänsten om man själv ansöker än att någon annan har anmält. Och den möjligheten ges ju vid ett möte med skola och socialtjänst och andra involverade. Ja, tack. Sen har jag en fråga till Kalmar. Om ni skulle ge något tips till de som lyssnar idag, vad är det första steget för att stärka samverkansarbetet och den här utvecklingen ni har gjort? Hur kan man börja? Hur kan man börja? Ja. Här fanns det ju en vilja från både skola och socialtjänst och även också regionen som BUP eller barn och ungdoms. Vi vill närma oss varandra, vi ser att vi klarar oss inte själva. Så vi började med att träffas och prata. Och det var ju liksom, fanns också gamla idéer om kan socialtjänster finnas mer på skolan, har ju varit många en dialog vi har pratat mycket om. Och då var det den här formen vi hittade, vi kan inte sitta där på plats hela skoldagar eller ha en socionom och utstationerad på varje skola, men vi kan börja mötas och hitta den här formen. Och så vi jobbade fram den här formen utifrån att vi såg ett behov. Så dialog, förutsättningslösa dialogmöten som vi sedan trattade ner till något konkret. Och där är det viktigt att ha med alla i organisationen, alltså att på ledningsnivå, att det här ska prioriteras, att man sätter sig ner tillsammans. Det är jätteviktigt att det finns förankrat. Och prata med politiken som sagt, för liksom, de är också de som kan påverka och hjälpa till och driva liksom, och sätta agendan för att ja, men vi vill det här. Då blir det också, har man dem i ryggen så är det också ett jättestort plus. Bra, tack. Har vi något mer, Ebba? Ja, men jag ser en fråga som precis har kommit in här. Vad tänker ni är primärvårdens roll i arbetet? Kan ni berätta lite mer om det, hur de är involverade och vilken roll de kan ha för att stödja ett sånt här arbete? När vi började så var det bara skola och socialtjänst, men vi dockade ju på regionen och den barn- och ungdomshälsan som finns i vårt län och försökte hitta vilket sätt blev bäst att ha med dem i arbetet. Så de är ju med och är med i styrgruppen och så, men har... Vi har valt att de inte är med på varenda möte som är på skolorna varannan vecka, för det skulle inte vara görligt. Men däremot så är de ju helt med på att blir de kontaktade i det här så är det ju så fort vi ser att det kan finnas den problematiken där de kan vara behjälpliga så kommer de. Och i övrigt så kan ju då medarbetarna för råd och stödenheten vara bryggan, följa med, hjälpa. Man ser att här behöver man ha en kontakt med primärvård eller någon av regionens olika instanser. Så då kan vi följa med, motivera och följa med. Tack. Får jag lägga till en sak? Absolut, Lennart. Ja, och jag tänker att primärvården också kan spela en stor roll i att se och identifiera vilka familjer där det kan finnas ett behov av stöd, eftersom det är ju där många med ohälsa första gången träffar hälso- och sjukvården. Och jag ska säga, jag skrev i chatten också, vi håller på att ta fram och vi jobbar kring nära vård då, och vi håller på att göra en webbutbildning kring barn som anhöriga i primärvården. Tack Lennart. Jättebra att du lade till det här. Och jag ser att det rullar in lite reflektioner och frågor. Men det är dags för oss att börja avrunda den här sändningen. Så jag skulle vilja rikta ett stort tack till alla som tidigt på morgonen har varit inne och deltagit och lyssnat och kommit med bra frågor i chatten. Och ett jättetack till er föreläsare, till Lennart, till Eva, till Madeleine och Margit i Kalmar för att ni har berättat om era verksamheter. Och ett stort tack Agnes här i studion. Tack Eva. Hej då!